Det är alltid gött att sitta på ett recept som bara går och tjonga ihop riktigt snabbt och smaka riktigt, riktigt gött. Så vi ska göra en mycket trevlig nudelwok idag. Vi ska göra den på räkor. Det är bara några få ingredienser och det går tvärsnabbt att göra. När du väl kör igång och börjar woka, 5 minuter tar det. Sen så har du alltså en ajaib nudelwok. Vad gör du? Men vad slutar då? Vi ska börja med att göra i ordning våran sås som vi ska woka i. Och den är baserad på en gochujang paste som är en fermenterad chili paste från Korea. Vi har i ganska mycket, man kan ta i lite mindre om man inte tål hettan. Men det är ju det som är en av de stora nöjena i den här rätten. Vi har lite soja. Så har vi även lite sesampasta. Och så har vi även lite MSG som är ett slags salt som är väldigt umami. Det smakar väldigt umami. Och det bästa jag kan beskriva det på som är att det smakar som kinamat på burk. Det brukar jag alltid säga. Den säljs inte ens på burk utan kommer i en påse. Men den är ändå mycket, mycket god och väldigt smakrik. Skippa inte den, men har du den inte så är inte det hela världen. Och så tar vi och tillsätter lite peppar. Så tar vi bara lite av detta till våra räkor. Vi kör med vannamejräkor, lite större räkor, mycket goda. 2 vitlökslyfter här. Så tar vi en av dem, den lilla. Tar jag här, eftersom jag hade en som var lite mindre och en större. Tar vi den andra. Vi har även lite socker, lite farinsocker kör jag med. Funkar utmärkt med vanligt socker också. La i det efter att jag hade blandat lite med räkorna för att det ska bli lättare att woka upp sen. Sockret är i och vi börjar få en mycket trevlig blandning här. Vi tillsätter lite vatten. Och här har vi fina grejer. Alltså det här blir jättesmakrikt och trevligt. Se till att ha blandat det ordentligt så att sockret löses upp. Ta och blanda vår vitlök med våra räkor också. Och det funkar ju helt ypperligt att köra med någon annan protein om man vill ha det. Lite kyckling, ta lite kyckling, vill ha lite tofu, ta lite tofu. Vad du än känner för. Så enkelt är det, där är våran sås färdig. Vi sätter på våran panna. Salladslök. Vi tar den biten och har till dekoration. Och så länge som löken har ordet sallad eller gräs i. Så är det okej att ha i det här hemma, men annars så blir det ett jävla liv om man är i det. Men salladslök är okej, eller hur älskling? Ja. Oj, älskling, nu får du vara med här. Va? Nu får du vara med här. Ja, jag är på väg. Hallå? Va? Den kommer ju för fan friteras. Va? Nej. Oj, jävla. Vi lägger i våra räkor. Och det här går ju väldigt fort, så vi bara sätta på lite hetta här. Nu ska vi bara låta dem få lite färg här tillsammans med salladslöken. Och det tar ju, ja, max 1 minut gör det. Vi lägger i våran bambuskott. För det tycker vi om här hemma. Vi bara låter det gå lite grann här med allt annat. Och sen så har vi våra nudlar. Och de här har jag haft i blöt innan. Väldigt viktigt när du wokar med risnudlar, det är att blötlägga dem. I vanligt alltså vatten, det behöver ju inte ens vara varmt, utan rumstempererat typ 30 minuter minst, så är det perfekt att woka i sen. Och det förhindrar nudlarna att bli helt soggiga och otrevliga. Bara rör vi om och vänder nudlarna en stund. Skulle du redan ha färdigkokta räkor, kan vi lägga in dem precis innan där så att de får lite färg. Men man får ju passa sig lite så de inte går för länge. Jag tar bara lite vatten här bara snabbt. Så det inte fastnar i botten här för mig. Så tillsätter vi våran woksås här. Och här kommer din nudelwok färdigt. Man känner ju här att det luktar väldigt gott. Och så fort du har låtit vätskan gå ihop med nudlarna så kan du stänga av plattan. Det behöver inte gå länge alls egentligen, utan det ska bara täckas och nudlarna ska bli mjuka. Sen är det färdigt. Mm. Fruktansvärt gott. Det blir väldigt len liksom.
själva såsen och även att man blötlägger nudlarna som gör att de blir så här. Glöm inte att gilla videon, prenumerera på kanalen. Så tills nästa gång. We out.